i ande. Om vi går på det andra stormötet som vi har ikväll, så har vi Färjestad som ligger längst ut här till höger. De skapar väldigt mycket mot ett Frölunda som släpper till väldigt mycket, som släpper till väldigt lite bakåt. Så just den kampen, den är jag jättespänd att se på. Ja, men då förflyttar vi oss väl till Karlstad då, för det är ju mycket förväntningar på det mötet. Vi var inne på det, rivaliteten som finns där också, offensiv mot defensiv, Löfbergs Arena som tar emot den här aftonen. Och vi vet ju att det brukar spraka i de här mötena, både på läktarhåll och nere på isen. Och vi förväntar oss inget mindre än det den här torsdagskvällen. Och på plats för att ge oss den här härliga stämningen har vi Johan Edlund och Sanny Lindström. Ja, och vi tillsammans med en bit över 8000 andra för att ta del av det här rivalmötet. Det är ju lätt att slänga sig med ord om att det här är det hetaste och bla bla bla. Hur hett är de här matcherna mellan Frölunda och Färjestad? Stekhett. Jag skulle vilja säga att det här och tillsammans med Skellefteå mot Luleå, det är de hetaste mötena. Rögle och Malmö tycker jag fejdar ut lite. Men här betyder någonting. Man ser på spelare. Jag bor i Karlstad, man känner folket här. Det är samma sak i Göteborg. Det här betyder extra mycket. Vad är det som gör att de här matcherna då är så speciella? Det jag fick berättat för mig när jag kom till Färjestad 2009 var att liksom Frölunda är ett lag man ska slå. För man hade haft ett gäng år dessförinnan då det var Frölunda, HV71 och Färjestad som var topp tre i ligan. Och det lever med, det har skapat det här rivaliteten, lagen emellan, fansen emellan och alltid ett härligt drag på läktaren. Så att det tror jag att det ligger till grund för det. Och om jag fick berättat det för mig, så Lasse Johansson berättade för hans nya lagkamrater Damian Klara. Han vet om det nu också, att Frölunda är ett lag man ska slå. Ja, och så här resonerar lagens båda kaptener, Linus Johansson och Max Friberg, om just det här heta mötet. Det är väl de roligaste matcherna vi har i FOS i SHL skulle jag säga. Alltid tryck på läktaren, alltid mycket känslor, oftast tajta matcher. Det är väl både historiskt och sen tror jag väl även sportsligt att det har varit en kamp mellan klubbarna under hela 2000-talet egentligen. Så att, ja, definitivt. Ogillar du att möta Frölunda? Nej, jag älskar det. Jag älskar att möta Frölunda, det är skitkul. Ogillar du att förlora mot Frölunda? Ja, det är inte lika roligt. Det är som en liten tagg i lungan typ. Just i lungan också? Ja, lungan. Att förlora mot dem då? Ja, tynger lite mer. På något sätt senaste säsongerna, så nu är det inte så att Frölunda har gjort sina bästa matcher mot Färjestad medan Färjestad inte har kommit upp i nivå. Nej, och det är Frölunda har ju varit, jag ska säga, de har varit liksom som en degklump mot Färjestad. De har varit väldigt aggressiva och fått utdelning för sitt fina pressspel. Så att där har Frölunda nästan sina bästa matcher de senaste säsongerna efter att man slog dem i match 7 i slutspelet 2023 och i fjol. Tycker jag var riktigt, riktigt bra matcher rakt igenom. Mm, men i fjol, alla fyra vinster för Frölunda, men det var ju tajt. Det var ju inte 7-1 i någon match. Nej, det var ju förlängning va? Ja. Så att... och straffar och små marginaler. Så vi kan väl förvänta oss något liknande här. Mycket folk alltså på plats. Joel, du har ju spelat ett antal matcher mot Färjestad. Hur är det att förlora mot dem? Nej, det är bland det värre, helt klart. Och det lärde man sig tidigt när man kom upp 18-19-åring att det var de bästa matcherna att spela och framförallt de bästa att vinna också. Så att, tyvärr att förlora också.